Du känner självfallet till att den galna kosjukan nu har spridit sig till kräftorna, och det har varit 3 eller 4 fall av dödsfall bara i veckan. Nej, jag vet inte riktigt så. Kan du bara tänka dig att prata väldigt långsamt, för det är väldigt viktigt sen när vi klipper det, i och med att det är för tv. Viktigt att man liksom koncentrerar sig väldigt. Jag pratar typ så här. Ja, så långt, alltså du kan prata hur långsamt du vill. Det är verkligen, så kommer vi speeda upp det senare. Ja, jag vet inte riktigt, för jag tycker det är så himla gott, så jag typ, ja, jag äter det ändå, tror jag. Det var jättebra, jättebra svar. Om du bara, du började jättelångsamt, så speedade du upp lite grann. Så om du bara provar att ta det en gång till då. Okej, samma svar. Ja. Okej. Försök också, i och med att det är en ganska känslig fråga, att om du försöker att inte le, liksom, att du försöker se allvarligt. Okej, ja. Ja. Mm. Nej, men jag tycker väl att det är liksom, jag äter ju det ändå, genom att det är så här gott och sådär. Hur många gånger har du ätit kräftor i år? Ja, 3 gånger. Faktiskt. Mm. Ja. Ja, det... Ja, 3 gånger tror jag det. Men det är ganska tragiskt också. Skateboardåkning är en ganska farlig sport. Man kan göra ollies, man kan åka i rampar, man kan slå sig, man kan göra sig illa. Och du känner förstås till att det kan skett många olika på sista tiden. Vissa använder hjälm, vissa inte. Det finns också tycker att man ska lagstifta ett hjälmtvång med mera. Har du några synpunkter på det här? Givetvis undrar jag då i första hand om du själv har tänkt på om du kanske ska använda hjälm när du åker skateboard, för det gör du ju. Detta beror givetvis också på om du har till exempel haft den här diskussionen med dina föräldrar. Nästa fråga kommer kretsa kring just skateboardåkningens helhetsintryck som det ger på svenska folket, då yngre och yngre personer åker, även en del äldre. Okej. Och då är ju då det som är just frågan. Framförallt vad gäller hela ungdomskulturen, så kretsar inte bara kring skateboardåkning. Vi har mobiltelefoner, det går på disco, och det dricks väl en och annan mellanöl också. Så ska jag... Jo, SMS, short message service. Yes. Eller system kanske, är inte riktigt säkert. Hur som helst så skickas det väldigt många sådana meddelanden mellan folk på dagarna. Ja. Och då undrar jag om du vänder dig från många av den typen av service. Jag tar mest emot om jag ska vara ärlig. Jag tycker att det tar för lång tid att sitta och knäppa. Dessutom kan vara trafikfara i trafiken. Men annars brukar jag ringa upp faktiskt. Jag tar emot snabbt och sådär. Av dem... som används av mess, och då finns ju de tror att det kan vara förlåt, vad sa du sist? Att det kan av alla som använder sig av S att de kanske inte kommer med S. Jag tror att det är mycket umgänge med SMS bland ungdomar. Det är min spontana. Jag hinner inte, och jag tycker det är krångligt. Jag tror mer på röststyrningar, om man kan skicka sms via en... Kostnader för att just det. Jag ska ju den, och det finns som kom. Ja. Förlåt, vad sa du sist? Att det med kost kommer dyrare och sms.
Nej, jag tror inte att kostnaden spelar en så stor roll. Det är så pass billigt ändå. Men gör man det många gånger så kan det ju... Kostcirkeln alltså, att den påverkas mycket av att folk på mobiltelefon kom med telefon. Jag uppfattar inte vad du sa sist. Jo, att man påverkas mycket av just med telefonen, att man kommer att kunna igen. Jag förstod inte det sista, jag ber om ursäkt. Ja, nej, att de, alla de sms som skickas på dagarna, att flera som kommer en sms eller mobiltelefoner. Jag hör inte vad du säger i slutet där. Mobil. Ja, jag beklagar, jag hör inte. Att de är olika då med mobiltelefoner, att man kan för att jag telefoner. Jag ber om ursäkt, jag uppfattar inte vad du säger i slutet där. Många mobiltelefoner som används av de mest, och då det finns tillbaka. Ja, förmodligen så är det så. Nej, verkligen inte. Inte. Nej, jag har redan hamnat i fickan någon annan. Nej, jag såg. Jo, jag skulle fråga dig. Svart taxi. Har du åkt svart taxi någon gång? Jag tror inte det, nej. Har du tänkt på det? Tror du att du skulle kunna tänka sig att du skulle kunna... Nu har du någonting där. Vänta. Så. Jag har aldrig råkat ut för situationen att jag skulle behöva det. Nej. Så jag har inte funderat på om jag skulle göra det heller. Men om vi säger så här, om vi säger att du befinner dig ute en kväll. Mm. Och du har fortfarande, vänta. Här. Nu är du borta. Så. Om du skulle vara ute någon kväll. Ja. Och sen så måste du åka hem och du hittar ingen annan taxi. Skulle du kunna tänka dig att ta en svart taxi då? Ja. Okej. Okay. Ja, det Bra, tack så jättemycket. Mm. Hej. Nu vänta, ska jag få en liten servett här också. Du har någon svart där. Är det någonting? Ja. Måste ta på något. Vad säger du? Jag vet inte, det är någon sot eller någonting. Ja, jag vet inte. Nej. Okej. Okay. Hej då!